Så då nu tror jag det. Så det funkar också. Fan tog han vägen, vet han, Rizo? Han är inne på... Han är inne på samtalet. Nej, men då får du se att han kan snacka då. Vad ska vara för inställningar då? Tycker du? Trafik är det? Pullö... Nej, mer... Men jag har startat så länge. Fan vad det buggar. Fast det är bara där, ja det är bara i början tror jag. Det blinkar, vet du, vet. Sådär. Din. En bild i färg på honom. Sådär. Nu ska jag ta lite neon och grejer med. Hallå. Jag har startat nu. Jag kör med euro. Jag vet inte om man kan se ditt namn rätt, men du får stanna. Tror du om den eller? Man ser typ inte ditt namn. Nej, det är inte, det här är inte hoppet på. Det är på den andra sidan. Men jag har redan startat, jag är... Ja, det kan du.
men vad ska vi... Ska vi dra till flygplatsen eller... Så jag fixar lite. Ja, just det där. Fast det smätar också. Om det syns kanske det inte gör. Ja, det står på options typ kilometer miles. Blir du kickad? Så. Men jag teleporterar mig till flygplatsen. Vilken sida var det då? Se vad han skriver. Det skriver de inte med. Skaffa lite vapen. Det jagnar dåligt med folk. Ösa på spelet. Fem. Fyra. Vad fan är nu? Skaffa lite snuta så får vi leka lite med dem.
Vad är du då, Kalle? När dog du? Det är osynlig. Var det snö eller snut någonstans? Det är en stor pall för de hårda smällarna. Res dig för fan, gubbjävel. Ja. Och han stod på alla med, vad fan, där då. Skjutsändarspelare. Ja, det var fler. Det vet jag inte. Står han, ja. Kommer en bil att flyga. Stäng av den här skiten. Det låter så satan. Ja, det är ju inte det. Nej, det behöver inte jag. Jävla liv här rum bredvid också. Vad ska jag göra till dag? Se om han flyger iväg. Åh jävlar, det är buggade. Vad fan, nu ska han leva en sån? Nej. Fan, vad han flög!
Jag ska ha en... Hur många snutar efter det? Men fan vad han buggar fram. Han hade inte guard mode på sin bil. Ja men gubben har nog guard mode på. Vad fan kör på mig för? Ja, jag... Jo, det laggar när han ska på att dra fram massa jävla bilar. Där försvann han. Fan, vad är det kort? Träffar jag det? Fy fan. Åh jävlar vad flög. Ja, men fan. Träffar någon vingar. Där flög han. Fan vad snutar det är. Helikopter med helikoptern. Vad fan stack polisbilen om? Rakt in där. Fem. Men jag vet inte från en dag. Så det här kommer spränga det. Ska vi köra race?
Måste jag bli av med de här snutarna. Jag har fan 6 stjärnor. Jag vet. Det är bara så här. Sådär. Tävla så här vi skulle. Okej. Så kommer jag inte det eller? Tvåhundrafemtio utöver det. Oj. Nej. Åh jävlar. Ska vi stå här då? Räkna några ben och vi kör då. Kör ni. Jag tror det. Bromsar har jag inte. Hoppa ut. Satan vad jag flög. Hoppa nästan på en båt. Vad ska man ha för bil nu då? Ja, jag vet. Så här, men det gick lite snabbt. Den där är ju... Okej, då ska jag byta ju. Ja, för jag måste byta då. Om jag har... Jag kan väl... Och sen står han här.
Annars var uppbackade. Kom igen nu då. Säg till när du kör. Ja, du drar med mig. Du boostar, för fan. För helvete, den sopa. Kör lite för sakta där. Oj. Oh shit. Tror du dina kompisar är nu eller? Vad heter dina kompisar då? Dennis och Sebbe. Ja. Om de kollar nu så borde de ju veta. Ut ur vatten, tyvärr. Fan vad bilar det är sprängda här. Hoppar jag ut nu. Jag ska ha en kross. Nej, jag ska komma upp där, men jag kommer bara över. Det är en som undrade förut om vi vill, om jag ville livestream på Git eller på Minecraft sen. Det var en som undrade om jag skulle livestreama på Minecraft sen. Jag vet inte rätt.
En byhop om du vill. Nej, du sätter ju bara ut random. Lite överallt. Du behöver inte speeda sådär liksom framför mig. Nej! Fan. Den där. Fan vad tvalt. Oh yeah. Det gick. Så var det bakom tolten. På landade var. Aj. Jag ska bara göra till dag, det är så här drygt att ha det så här. Så, nej, den var fan äcklig. Vi tar den. Hur är dagen nu? Så är det klart för att köra då. Så är det klart för att köra. Ja, det är buggat ibland. Ja. Boost där eller? Jag ser ut något hopp någonstans då. Här ska jag sätta upp ett hopp. Så vi kan hoppa upp på taket här. Det är så jävla, jag vet inte vad den heter. Oj. Den är in. Vilken är den där raka? Det brukar ha, du vet. Oj. Det brukar inte vara ett alla objekt.
Inte den är det egentligen inte. Oj. Ja, men flygplanen stannar inte. Men vi ska inte göra. Vad heter? Den var det. Q. Ja, det händer ingenting för du kör rakt igenom mig. Hur långt fram måste det vara? Det kan bli bra där, va? Det är med väl. Det är för sakta. Men... Nej! Ta en motorcykel som är för att ta rätt snabb. Ja, jag har den. Vad fan hoppar jag där för fel? Jag ska köra mycket snabbare men jag ska komma upp på det andra taket. Dock. Vad fan? Vad fan var det? Det är någon som satt fram en bil eller någonting här eller? Framför hoppet. Är det en bil här? Är det någon som satt fram en ramp eller? Vad är det? Vad är det? Är det en bil? Kalle, har du satt upp någonting här? Ja, men... Det är någonting här, i trä. Den som har tagit väck, den som har satt ut några grejer, testa och... Ta väck alla. Ja. Eller... Nu försvann den, tror jag. Jag tror det. Vad fan är det? Är det du, Kalle, som satt ut någonting eller? Nej. Det är den som har förstört det här rätt så rejält. Jag får testa. Vänta. Där är ju den jävla skiten. Ja, det var någonting som kom dit när jag satt där. Så skiljer jag på er. Jag var inte så snällt.
menar du? Det är jag som har fan. Boat ramp är det. Ja. Nej. Det borde gå om jag tar lite mer fart. Det händer, det kommer upp. Jag är uppe på taket här nu. Jag är uppe på taket och kör. Vad pågår ni? Jag får nog fan sätta ner ett ramp här. Så man kan köra vidare. Perfekt. Jävla. Undrar man skulle kunna hoppa över till det. Och testa. Nej, fan, det går till sig. Oj. Vem är det som har ställt fram en grej nästan precis framför dig, tur? Kom här nu, så ska vi hoppa upp på taket. Nu ställer någon spånar någon framför så. Det är någon dum jävel som står framför hoppet. Ja, flytta då, Kalle. Hallå? Ja. Jag kommer inte upp. Get out. Gör det. Kan jag flytta den där sopbilen? Ja, men tror inte han har gadmode på den där. Kör därifrån, eller så blir du kickad. Oh, jag kommer på taket igen.
Den var lite snygg ändå. Funderar om jag ska sätta en ramp här med. Så jag kan hoppa över till nästa tak. Undrar om man vinklat det hållet, jag vet inte fan. Nu borde jag ta en hel kamera på. Jag är säker på att det kommer funka, tror jag. Fan vad dimmigt det är. Nu har jag förändrat det. Men så blir det ändå dimmigt, tror jag. Där blev det inte det. Det här är ju inte säkert. Det är inte så många som joinar gamet, det är bara en sådär så länge. Ja, man spånar ifrån med hur mycket bil som helst. Och vad fan? Konstigt. Men installerar du trainer? Eller menar installerar du carpacket? Fan kan det vara då? Då? Jag vet inte, jag måste patcha det, jag vet inte. Nej, jag kommer inte heller upp nu bara för det. Vad fan. Hoppet, jo. Jo, jag har kommit upp 2 eller 3 gånger. Kom, ska jag bevisa dig att det går. Så den är uppe. Nu får jag åka ner också. Det är någon som speedar. Fuskar jag. Nej, satan det var det här.
Nej, det är nu. Nej, jag åkte ut. Fan. Kommer du inte in eller? Kommer nu då så ska vi hoppa upp allihopa. Kommer du hoppa upp allihopa då? Tryck på broms och gas så kan du nog göra så. Vadå? Gör det. Ja. Och jag gled ner. Så du kommer upp. Nej. Jag vet inte. Okej. Jag vet inte, kan du säkert. Var du kom? Slåken med mig upp. Får hoppas att den blir för baktung nu. Bakåt valt upp. Fan vad tjock din gubbe. Skittjock. Den ramlar ju. Hoppa på här istället. Nej, inte tre. Fan, vad tjock han var. Man ser inte min gubbe framför. Var en gammal kärn. Oh, jävlar. Mm.
Drönarna! Framåtvolt, åh! Hur fan utligga, eller? Ja. Du sitter fortfarande kvar. Vad i helvete? Vad strippa? Gillar stripporna sånt här och fan, är två brudar här. Fan! Ställ dig för dig då! Slå över det, nästan. Fan, vad snute. Ja, fyra. Nej!
Träffar jag Vinge? Oh. Tre skott, vet du. Det var fan så dåligt. Gör det lite rent här på. Då har vi kommit till hot, tycker jag. Hallå. Får du gå in? Typ time eller någonting. Jag vet inte. Konstigt. Ja. Jag vet inte hur länge till jag ska streama, för jag började vid typ lite efter 8. Mm. Vad är det? Vart springer det? Nu loggar du in i alla fall. Det här. Det står att du spelar GTA IV på PC. Det vet inte. Nej, jag var tryckt någonstans. Twitch. Sixel 3. Ja. Oh. Det är inte så många som kollar nu på det. Det var typ 6 stycken ett tag, tror jag. Eller 5. 6 tror jag då. Ska testa... Okej. Det är nummer 4.
Jag snut jävel. Ska vi tävla, du får köra mot så jag springer. Ryzo. Och du får inte, vad heter det, boosta. Nej, men det får du inte göra. Oj. Kom nu då. Vad tar han vägen? Du skulle ju... Du skulle tävla. Oj, dörren försvann när jag sprang in i den. Kom nu då. Du får inte boosta. Jag missade den där. Undrar snart han springer. Oj. Vad sa du, Kalle? Vad sa du? Nej, vadå, vilket var jag från? Ty fan. Jag bara startade den, hostade den som vanligt. Kör in i den.
Vad är de då? Det här är fan ingen ramp, det är fan trailers. Fast det ska vara samma version för alla, så jag tror. Vad fan är det, ramperna då, sa du? Har jag satt ut dem? Det står ju container så här. Måste vara container. De skjuter ju så in i. Fan, det går inte att vända den här. De är helt galna snutarna. Det är nog bättre med båt. Men jag vill ställa upp massa ramper. Jag hoppar det. Håll inte på att spamma granater, det där bilen skakar och det är rätt jobbigt. Här flög snuten.
Nu är det. Någon som skickade råd med polis, tycker jag. Jävla. Där flög han. Han dök, vet du. Nej, han flög lite. Här är polisen. Jävlar av det. Va? Träffa han. Skulle du kunna göra en liten runda? Skulle du kunna göra en liten runda? Vad fan har du på mig?
Om du ska göra en eller? Nej, ta custom då. Ta custom. Kan du välja. Jag skjuter det där i ögon. Det är en sån fråga om en explosiv sniper. Jag ska ta en sån. Och vad är explosiv sniper? Vet ni det? Ja, men det är inte den vanliga snipen, den är explosiv sen. Så jag vet inte vad det är från. Ska jag göra den här, eller? Hur är det nu? Ring upp. Han. Svarar redan. Ring upp Simon, eller hur vi kallar det. Simon ringde. Ring upp han. Din kompis. Jag vet att det är osynlig. Sluta dem upp. Men om jag testar jag gör det. Vi kör. Ha? GTA. Borde du veta. Ja, men du har du vetat det upp, har du vetat det. Nu blir det helt konstigt här nu. Kan inte jag trycka på enter? Det är något konstigt med att spela. Okej. Flöj. Mitt spel det blåste sig. Det stod att jag behövde något tydligen. Du har inte installerat, vad heter det, alltså uppdateringsgrejer, va? Ja, men är du inne via typ alltså expansionspacket eller någonting sånt där? Hör inte.
Ja, det dampar som fan nu. Jag måste pausa livestreamen då. Men antingen så kör vi det här eller så kör vi något annat spel sen, vad säger.